Lars, tänkte jag fråga dig, förra året så stod du här på scen och nu står du här av ett annat skäl. Hur känns det? Ja, så jag har ju ingenting vettigt att säga någon gång tycker jag, men det... Ja, jag tycker att jag är så överväldigad och glad för det här. Det hade jag inte alls räknat med. Så jag visste ju inte vad jag skulle säga, men, och inte nu heller. Men det var väldigt roligt att få med sig den här hem faktiskt. Sen hoppas du ska läsa boken nu när den blir uppmärksammad på det här sättet. Ja, den kan nog vem som helst läsa, för det är nog många som känner igen sig i det här med att tycka om sig i naturen och gå ut och lära sig om löv och blad och blommor och allt. Och det är som lite medicin för själen tycker jag, och ha kontakt med naturen. Jag är nöjd så. Tack och grattis. Tack snälla.